Hej och välkommen till nästa Nintendo Switch Online. I förhållande så kör jag lite Twin Bee och idag så ska vi testa på Adventures of Lolo. Och ja, yeah, släpptes av High, tror jag det heter. Och ja, jag har faktiskt ingen aning om vad detta är för någonting. Men det ska bli kul att se. Okej, okay, någon sorts boss eller något sånt där som gick upp, okej. Okay. Han åkte dit. Jag antar via den här blåa Lolo då. Jag menar. Det verkar väl ganska logiskt. Adventures of Lolo. Okej. Okay. Så det kom ut 88. Licensed by Nintendo. Okej. Okay. Jaha. Ja men vi kör väl då. Start kör vi väl antar jag. För vi har inget password. Det verkar ju ganska välgjort ändå måste jag säga. Jag menar, det är ganska sent nästspel egentligen. Floor 1, your mission. Save the capture princess Lala from the great devil's evil empire. Okej, okay. Han är inte riktigt läsa allting, men ni kanske han är. Det känns lite som ett annat spel som vi körde någon gång. Vad heter det? Det var typ... Vad heter någonting? Typ... Solomon's Key, tror jag. Vet inte riktigt vad vi håller på med just nu egentligen. Vad är det här för något? Ah, den dog. Okej. Okay. Ja. Ganska väldigt spel ser det ut som i alla fall. Jag menar, får vara ett sånt här gammalt spel ändå. Okej. Okay. Frågan är vad vi håller på med liksom. Lite oklart. Här har vi någon sorts fiende. Eller? Wow. Nice. Jag antar vi går ner hit och tar den. Så. Jaha, då dör alla. Okej. Okay. Intressant spel måste jag säga ändå. Jag menar, det skulle kunna vara ett spel som typ släpptes idag fast att det är så här 8-bits typ. Och tjena, okej. Okay. Det känns lite så typ. Men, ja men det är coolt. Vad gör vi nu då? Det verkar som att kistan alltid liksom gör så att... Oh shit! Hallå? Är jag fast? Jag tror jag är fast. Jag kan inte göra så jättemycket nu egentligen. Frågan är om jag kör eller om jag kan... jag fick ge upp tror jag med minus. Okej. Okay. Intressant. Men... Ja, men det känns ganska nice ändå liksom det här spelet. Men vi ska se. Ja. Kan vi döda dig? Sja, nej. Nu stannar han i alla fall. Om vi går ner och tar det här hjärtat. Ja, precis. Du öppnas han. Nice. Sådär. Undrar om vi kommer hinna rädda Lala idag eller om vi... Eller om det är ett långt spel. Jag vet inte. Får vi se. Så gör vi i alla fall. Okej. Okay. Nice. Frågan är hur vi ska göra här nu då. Det går inte att putta på den. Det går att putta på den här. Men det hjälper inte jättemycket egentligen. Vi kan väl göra så antar jag och putta ner den. Men... Okej, okay, okej. Okay. Ah shit, jag behöver... Ah, jag tror jag failade. Jag tror jag vet vad jag måste göra nu. Om vi bara kör... Vi måste ta lite hjärtan, tror jag. Så här, för nu har vi två skott, står det där uppe. Jag tror nog att om vi gör så här igen. Så, putta upp. Så. Ja, precis. Nice! Undrar vad det är för någonting där PV. Oh shit, den jagar mig. Känns lite som Pac-Man. Aj. Den var lite svår, alltså. Vi måste väl komma på något annat då. Eller det är ju typ så här ska man... Vi får faila mindre, antar jag. Men tänker vi inte typ blockera dem lite? Om vi gör så. Då är han blockad där. Och så går vi upp hit och blockar också. Vi gör så här. Upp med denna. Och så... Så där. Då kan inte han komma ut. Fast vi kan inte komma in heller. Men det fixar vi. Det kan vi fixa sen. Eller vi är så här, vänta, jag vet. Putta in det lite. Så. Easy peasy.
Då, ja, vi flyttar väl på den med då. Så. Nu borde de inte kunna ta mig, kan jag tycka. Så vi testar väl. Så. Nice. Ja, de kommer inte ut därifrån nu. Get wrecked. Då tar vi dem här. Så ja. Och så kan vi gå in genom dörren här då. Nice. Nu ska vi se. De rör på sig. Wow. Okej. Hur ska jag göra det här då? Fail. Jag antar att vi kan gå direkt upp hit. Och så upp. Och så tar vi den här. De vill inte bli instängd, det är det. Ah, nej, nej. Okej, lugnt, lugnt. Tar vi den där med. Utan att bli instängd, okej, nice. Så, trappa upp, okej. Nice. Vi kanske klarar av värdetta eller någonting. Floor 2, congratulations. You have just cleared floor 1. This is not the end of the castle. Okej. Okay. Eller, så är det castle, jag tror det. Wow, han är snabb, okej. Så det finns mer alltså, säger de. Jag antar vi tar väl alla de här. Oh shit. Jag var inte så smart där. Game over. Okej, okay, så password är BJBM. Okej, okay, BJBM. Okej. Okay. Continue, kör vi bara. Okej, okay, nice. Yes. Står det cast eller står det kettle? Vad är kettle i så fall? Någon får gärna skriva det i kommentaren. men yes. Vi kan ha question of the spel idag då. Det brukar vi alltid ha liksom. Please. Vad ska vi ha då? Ja, så det är lite svårt att komma på en fråga till detta kanske. Aj. Jag vet inte hur jag ska göra detta riktigt. Det verkar lite intressant här. Men... Vänta nu, vad är jag nu? Wow. Jag baitar honom. Nu vill du bara springa runt. Så här upp. Nice. Men ja, jag vet inte om jag kommer komma på något. Oh shit. Wow. Jag blev ju räckad alltså. Kan jag beta någon? Inte riktigt. Antar att man måste typ putta på dem här så. Oj, för du kan han väl inte skjuta mig eller? Nej. Nice, kan han skjuta mig här? Ja, ah, nej. Oh. De skjuter från alla håll. BKBL. Tror inte jag kommer behöva passwordet ändå, men... Nej. Okej, okay, så de skjuter från... alla håll, alltså. Det var ju... intressant. Då måste man ju typ... ja, först och främst så då. Men också... också så här då. Så vi kan ta den. Så. Då tar vi den med också. Vi skulle kunna ta den här med nu. Nu ska vi se. Nu måste vi ta oss runt här. Jag antar att jag får typ flytta. Så då. Så här med. Nice. Okej. Okay. Ja, man får akta sådär. Lätt att dö, måste jag säga. Wow, okej. Okay, han är inte rolig alltså. Det är väl bara timern här då, antar jag. Wow! Okej. Okay. Då förstår jag. man ska passa sig för den alltså. Då ska vi se. Nu går vi. Oh! Intressant. Så den kan skjuta mig både på sidan och... så som den gjorde precis. Kan den skjuta mig under så här? Det kan den med. Ja, hörni. frågan är ju vad... Vänta, alltså om jag... Jag tror jag vet. Nu går vi. För där här kan jag stå. Grejen är att när den kommer här... ja, den skjuter mig direkt. Det är inte jättemycket att göra här liksom. Eller kan skjuta den? Om jag tar någon sån här. Oh shit, där får jag inte gå förbi. Tänk om man kan få ett skott så man kan döda den eller någonting. Det vore ju nice. Men så är inte fallet. Hur ska jag ta dem?
Det kan vi bara skjuta med direkt. Aj! BLBK. Där börjar jag... Börjar jag där var jag var nu eller börjar jag i rummet innan är frågan. Jag tror jag börjar där var jag var faktiskt. Ja. Kan man... Ja, man kan gå in här. Okej. Okay. Då blir det lite enklare. Ja, det är egentligen bara... Ja, jag tror inte man kunde gå igenom kistan. Det var det. Ja. Nu är det ganska lätt då faktiskt. Jag menar, det är bara... Bara gå så här. Så. Får man gå runt och antar jag. Ja, men det var ett kul spel här. Jag vet inte hur länge jag har kört nu riktigt, men... jag ska kolla det alldeles strax. Ska bara ta de sista här. Så där. Då måste jag gå ner igen. Mm. Jag kan kolla tiden... typ nu då. Okej, runt 12-13 minuter ungefär. Nice. Nu ska vi se, här måste vi passa oss nu. För de där är inte roliga, de kan stänga in den ganska lätt. Så det gäller ju att inte bli instängd. Jag behöver skott. Det är vad jag behöver. Varför glittrar de? Wow, vad är det där? PV. Jag tror det var, det är power. Power är det, okej. Eller va? Ah, jag kan förstöra block. En gång bara. Kanske inte var det smartaste att göra då. Frågan är hur jag ska göra nu då. För nu är det ganska... kört, kan jag känna. Då, vad ska jag göra? Oh shit. Jag kunde bara förstöra ett block. Wow. Jag tror inte jag kan förutsätta. Lite synd, men ja. Nu ska vi se. Vi har... Vänta, har vi en hammare nu? Ska vi inte få det sen? Weird. Vi kanske får en till, jag vet inte. Ja, det verkar som det. Eller den är bättre nu eller någonting. Men om vi... Alltså, det är lite svårt. För jag menar... Vad är det om jag dödar dig? Nej, det kan jag inte. Jag måste göra så då. Men då är det kört sen. Ja, jag hade ju två skott där. Vad gör jag? Okej. Då tror jag att jag förstår. Kanske. Jag hade ju två skott och då kan jag ju döda den snubben där. Jag vet inte hur jag fick skotten, men... Det är väl mindre intressant. Oj! Nej, men dö. Why you do this? Alltså, han är en riktig lurare den där, alltså. Så det gäller ju att passa sig. Ska vi se. Du får gärna gå förbi här nu, liksom, så att jag inte råkar göra någonting. Så där. Då får vi denna. Så, då gör vi så. Den ger två skott. Okej, jag står. Så, okej, men då är det bara jag så. Oj. Jag skojar, jag missar skottet. Wow. Vänta, va? Kläcks den? Ja, den blir sån igen. Okej. Ja, så kan det gå om man stressar lite för mycket. Får vi försöka att inte stressa. Du får gärna gå förbi där nu. Så ja, gå förbi. Okej, alltså nu har jag det här, tror jag. Nu ska till mycket om jag ska fejla. Det gäller ju att sikta rätt, liksom. Ska se. Så där. Nice. Då går vi väl till nästa bana. Vi ska se nu. Vad är tricket här då? Här är ett block som... Vänta, vi har en sån. Wow. Eller va? Jag vet inte. Ska vi... Ja, vi kanske skulle typ göra något sånt. Ska jag göra någonting med det här ägget eller något? Där kanske? Oj, nej. Jag kan gå här. Okej. Jag förstår. Nu gäller det, vänta, har han ett speciellt mönster eller? Ja, det har han. Han går aldrig i detta blocket. Oj, där gick han visst. Okej. BPBH. Okej. Jag tror inte jag kommer behöva ändå, men ja. Alltså, jag vill klara av ett floor till. Sen känner jag att jag kan avsluta. Alltså, det var ett ganska roligt spel ändå, måste jag säga. Ganska kul, alltså det händer mycket.
Det händer inte så mycket, men alltså det, man får tänka lite liksom. Och det är väl kul. Men är det meningen att vi ska döda dig nu? Nej, kanske inte var. Men har du ett mönster? Ja, men typ, eller? Det gäller bara att jag är i rätt ruta då. Den, skulle jag tro. Ja, nu gick han ner. Aha, så han bara går runt, typ. Ja, men då så. Kan jag skjuta honom? Kanske? Ja, ah, nice. Så där då har vi någon power-up. Vad gör den? Ah. Okej. Var jag retarded precis? Jag tror det. Okej, det är lugnt. Wow, nu rör sig alla. Nej, please. Jaha, kisten var öppen där. Okej. Då så. Gäller bara att lägga ruschen där då alltså. Sådär ja. Vi dödar väl dig. Bara för att liksom så han försvinner. Okej. Okay. Nu ska vi se. Så här gör du ja. Så. Han respawnar. Okej. Okay. Ja, alltså det är väl bara att springa. Aj. Det funkar inte så bra där. Jag tänker att vi gör så här nu, för nu börjar vi komma ifrån tiden tror jag. Om vi dör dig nu, boom. Alltså det är ju ingen idé att döda honom en gång till liksom, fan respawner. Men om vi gör så här nu, så gör vi så, och så upp, och så puttar vi innan. Nu vill jag göra en sån här, suspend point. För jag känner att det känns lite onödigt att spela om hela tiden. Men alltså, om vi bara... För de kommer ju in här. De jagar mig liksom. Så jag måste ju... Ja. Jag måste väl bara vara snabb egentligen. Kan jag tänka mig. Ja, det hjälper knappt alltså. Hur vill de att man ska göra då? Finns det något trick? Vänta, vi har ju ett skott. Det hjälper ju lite. Det glömde jag bort. Okej, vi har så. Boom! Jaha. Intressant. Den kommer ju... Oh shit! Just det. Den kläcks ju efter ett tag. Vilket inte är så praktiskt, men... boom. Ah. Alltså... Det här är ganska svårt. Jag menar... Egentligen finns det inte så mycket logik bakom det, så det gäller att bara vara snabb, typ. Aj. Ja. Och vi bara skjuter dig, boom. Och så hoppas vi att ingen tas nu. Nice. Vad är dörren alltså? Hallå, jag... Va? Varför? Han är inte ens... Wow. Okej, okay. Då ska vi se. Kom igen, boom. Nu gäller att vänta. Där. Ska vi se, jag tror jag vet vad dörren kommer vara sen. Aha, okej. De, just det, de despawnar. Floor 3, congratulations, you have just cleared floor 2. This is not the end of the castle, the cattle. Ja, jag tror vi avslutar nu faktiskt. Intressant spel måste jag säga. Men, Så, nu gör vi så här. Game selection. I nästa avsnitt så ska vi köra Dr. Mario Special och Metroid Special. Så, ja. Om ni gillade videon så får ni gärna ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt helt enkelt. Så, ja. Hej då!